Kära vänner, idag är det den 14 juli, kronprinsessans födelsedag, Frankrikes nationaldag. Och här jobbar vi så det bara ryker om det, sista veckan före sommaruppehållet. Vi har utskottsmöten, vi träffar intresseorganisationer, summerar vad som har hänt under året som har gått. Och så planerar vi såklart inför vad som kommer till hösten. Förra veckan var det Strasbourg-session, sista före sommaren. Fylld med omröstningar och möten i en oändlig rad. Vi röstar bland annat igenom det omdebatterade SWIFT-avtalet i kammaren. Ni vet att vi förkastade det avtalet i februari, men efter nya förhandlingar så har avtalet nu blivit mycket, mycket bättre. Inte minst när det gäller integritetsskydd och övervakning av hanteringen av data. Den skarpaste kritiken tidigare var överföringen av bulkdata till USA. Jag håller med om kritiken. Nu ska vi i EU bygga upp ett eget system så att vi kan filtrera ut data på europeisk mark. Det är Europas medborgare värda. Det har visat sig faktiskt att SWIFT är mycket behjälpligt när man ska försöka identifiera terrorister och terroristverksamhet. Titta bara på vad som hände i Norge förra veckan. Det var bland annat SWIFT-data som ledde till att man kunde spåra och gripa misstänkta Al-Qaida-anhängare som planerade terrorattacker mot Norge. Det känns därför viktigt att få till stånd ett avtal, så jag röstade ja till det förnyade SWIFT-avtalet som är mycket bättre än det förra. Det är inte det bästa man kan tänka sig, men det är så gott som vi kunde komma just nu. Det är viktigt att komma ihåg att inga betalningar som sker inom Sverige till andra EU-länder eller för alla 27 EU-länder eller för den delen Norge, Island, Schweiz och Liechtenstein på något sätt berörs. Om jag skickar pengar härifrån Bryssel till min familj i Sverige kommer den överföringen inte att beröras. Inte heller om jag från Uppsala skickar pengar till mormor i Norrbotten. Inte på något sätt. Vi röstade också med ett betänkande om den europeiska gemensamma jordbrukspolitiken efter 2013. Marit är ju min stjärna när det gäller det här. Hon har förberett hela det här arbetet. Även om betänkandet innebär att man går ett litet steg i rätt riktning med krav på en grönare gemensam jordbrukspolitik som betonar jordbrukets roll i klimatfrågan inte minst, så bjöd omröstningen på väldigt många besvikelser. Det är här man ser nackdelarna med vårt samarbete. Till exempel har man röstat igenom ett krav på att bibehålla CAP-budgeten precis som den ser ut nu. Pengar som jag tycker man kunde ha lagt på precis andra saker. Utbildning till exempel, hellre än jordbrukssubventioner. Varje ko sponsras med 1 euro men varje student med 75 cent eller något sånt där. Det är helt vansinnigt. Marits förslag att införa begreppet fri och rättvis handel. Låter ju självklart, men det röstades ner. 116 ledamöter röstade för och 444 röstade emot. Tydligt exempel på att protektionismen är ganska stark i detta hus. Igår presenterade det belgiska ordförandeskapet sina prioriteringar inom området migration och asyl i LIBE-utskottet där jag sitter. Och det är jag som är rapportör för Dublin 2-förordningen som avgör i vilket land ett asylförfarande ska behandlas. Jag tycker att det är glädjande att Belgien har satt asylfrågorna högt upp på sin agenda. Flyktingfrågan är en av de viktigaste framtidsfrågorna i Europa. Det har varit blockerat i rådet, men med belgarnas hjälp så kan man nu försöka lösa det här så att det börjar röra på sig. I 2 dagar har ordförandeskapet varit med i utskottsmöten och jag hade också igår en informell lunch med representanter därifrån för att bygga relationer inför kommande arbete. Det är så det listiga politikarbetet går till i detta hus. Ordförandeskapet från Belgien önskar Ruila Hamm det så kallade asylpaketet under sitt ordförandeskap och vill se EUs gemensamma asylpaket på plats 2012. Jag välkomnar naturligtvis detta. Det är en ambitiös plan, men det är också min uppgift att se till att rådet inte bara jobbar med de frågor som de har ett eget intresse i, utan att vi hittar lösningar till kontroversiella problem på det här området. Och det finns en hel del. Under veckan har jag träffat dem för att diskutera hur man går vidare med arbetet om det gemensamma asylsystemet under hösten. Och nu hoppas jag innerligt att vi ska kunna bygga upp ett humant asylsystem som sätter människan i centrum. Det ligger i människans natur att vara migrant. Se bara på Sveriges historia. En fjärdedel av våra medborgare flyttade till USA för 150 år sedan. Förtroendebranschen som vi lever i som politiker ska vi alltid komma ihåg. Man ska vara beredd att komma ihåg att man får ett förtroende och man ska kunna ge det vidare.
Under Almedalsveckan var jag inte, men där spekulerades det en hel del. Det var skönt att inte vara där. Jag hade helt enkelt för mycket jobb att uträtta för att mingla och spekulera och snacka. Nu är jag i alla fall på väg att springa vidare för att jobba med de ärenden som står på agendan den här sista dagen på mitt första år som Europaparlamentariker. Jag började lite darrigt kändes det som, men nu är jag varm i kläderna. Och jag önskar er alla en jätteskön sommar. Så kommer jag tillbaka med Voxbox till hösten. Ha det jättebra, vila och njut. Hej då!